Tjenare, välkomna till denna korta livesändning som jag ska ha idag. Den handlar om föreläsningen som jag hade planerat att ha i Stenungsund den 17 december. Men på grund av de nya förhållningsreglerna kring covid så kommer vi inte kunna ha den här på plats i Stenungsund. Utan har nu istället gjort om evenemanget ifrån att vara här på plats till att vara ett Zoom-evenemang. Jag har uppdaterat den inbjudan som låg på min sida till en inbjudan till Zoom-föreläsning istället. Jag kommer även lägga en länk här sen under livesändningen till den här inbjudan och hur ni går tillväga om ni vill vara med på föreläsningen den 17 december. För er som inte följer min sida så heter jag Magnus och den sidan jag har heter Mattsson Story. Och den finns på Facebook, Instagram och även på YouTube. Föreläsningen kommer att handla om till en början om lite hur mitt liv har sett ut för att ni ska få reda på ungefär vart jag var i livet. Sen kommer jag lägga ner en hel del tid på att prata om ett verktyg som jag har skapat för som funkar riktigt bra för mig. Och jag har även pratat om det här verktyget med andra som har provat att använda det också. För att ta sig från ett oönskat läge i livet till ett önskat läge och hur man kan jobba dagligen för att hålla sig kvar. Så när jag avslutar den här livesändningen, gå ner i kommentarerna. Det ligger en länk till den här föreläsningen som jag kommer att ha på Zoom. Kolla där hur ni ska ta kontakt med mig för att ni sen senare ska kunna vara med och lyssna. Jag hoppas att ni kommer vara med och lyssna den 17 december när jag kör den här. Och fram tills dess så vill jag bara att ni ska ta hand om er själva, hålla avstånd och allt det handlar om så vi får bort den här pandemin. Det var allt jag hade att säga här nu ikväll. Det var lite kort, men det var det som var. Ha en fortsatt trevlig kväll. Hej då!